Att bli pappa. Vad innebär det? I den här serien kommer vi att följa många pappor i olika livsskeden. Vad krävs egentligen av en man? Babyn får vara med på pass idag. Håller på att vara lite nervös. Hoppas det hepatosen inte blir någon värre för Ann-Sofie. På grund av hepatosen har man nu satt igång Ann-Sofies förlossning. Ingen tror att det kommer att gå särskilt fort. Förra gången tog det flera dagar. Mm. Från att det var riktigt lilla så hade ju nog Ann-Sofie förstås bättre kontakt med dem. Men jag tror att papporna i allmänhet får arbeta mer för att få det samma som mammorna har lite gratis. Eller gratis och gratis, det har ju Gaia släpat på det maka i 9 månader. Men, så inte det är ju gratis, men jag tror jag åtminstone att papp. På man får arbete sen när det rör mig. Mamma, varför måste du ha tröjor på? Ja, lite konstiga kläder. Allihopa har det som är. Här kommer inte. Pyjamas under och så en sån där morgonrock på. Och så får vi gå med sina rosa tofflor. Var det inte ganska häftigt? Jo. Nu märker jag att det var ju inte jämt som du riktigt ska känna igen innan man kom. Speciellt de första månaderna då. Så var man nog mer. Vem är du som kommer att stör och ta mig från mammin? Får jag sova med dig då, mamma? Nej, jag tror du får vara hem. Nej, jag vill sova med dig! Det här är kul. Många gånger tror jag att papporna lämnar utanför därför att det tar inte till sig det ansvaret och mammorna vill inte ge heller. Finns inte mer. Men sant att jag började vara hemma Tindra och Ilona och var hemma hela dagen. Så nu märks det att jag är förflyttad. Det tog en tid, men då var jag hemma en månad eller någonting. Så nu märks det att jag var med det som tog mer fasta till att jag var i fast punkten deras. Det var inte Ann-Sofie som var i fast punkten deras. För Ann-Sofie var bort på dagen. Och här märks det nog att Ann-Sofie tog nog det hållet att så är klart att det inte har vi sån där kamp jag hemma vi. Men under medvetet så nog tyckte man ju att första gångerna just när man hade vi hem med dem och så nog var ju lite kul den första gångerna att de sa pappa istället för mamma. Då de vill ha någonting. Jag tror att du får sova med pappa. Nej. Du får sova med Ilona i rummet. Nej. Jag skulle nog behöva lite inspiration.
Viktor är inne på det fornnordiska namn. Vet du vad hittar jag om dagen? Ull. Ull. Jag trodde jag skulle skratta ihjäl mig. Ja. Ull. Ullkock. Hällde frock åt far. Och söndagskjol åt mor. Och två par strumpor åt lille, lille bror. Okej, då säger du godnatt till låne och stoppa ner det. Godnatt. I förra avsnittet for Torgels och Anna till Filippinerna. Resan var inte planerad, men på grund av problem med huset så måste de fara iväg. I huset bor också Annas föräldrar och hennes syster med familj. Nu får de alla träffa Thea för första gången. Sesam, öppna dig. Ingenting. Jaha. Senaste gången jag använde den här duschen, då fick jag elektriskt stöt. För att, som de gör här i Filippinerna, så de gjorde ju ingenting här. De gjorde ingenting, så att det är nu bara så. Det här funkar åtminstone inte. Ja, det här tycks vara orsaken till att vi inte har något vatten i badrummet eller i huset överhuvudtaget. Det här, oj! Tycks vara kinesisk kvalitetsvara det här. Det här röret, för det har hållit precis nästan 2 år. Bäst går jag nu här runt huset och ser hur det ser ut. Här är ett alltså. Ett stort hål. Här ser man inte några våta ställen heller, så kanske det funkar den där hit. Men den här pumpen lär nu inte gå heller. Nu borde strömmen vara på. Här kommer ju 5 droppar. Och där är det nog lite rostigt. Vad är det här då? Annas kiosk. Vi hade ett projekt här när vi for iväg till Finland, att vi ska få hennes familj att bli självförsörjande. Och då hade vi här. Det här var väggarna fulla med grejer här. Det var allting. Sådana förnödenheter som det finns. Olja och tändstickor och lite ris och majs. Och grönsaker hade vi där utanför. Hade vi. Och nu är det allt som finns kvar, är väl det här. Det har inte fungerat på ett halvt år, den här. För projektet slutade med det att när lagret tog slut så fanns det inga pengar att köpa nytt över för att köpa nytt lager. Så man kanske, det är lite dåligt med den där ekonomiska tänkande. För Anna hade fungerat i en par år det här när hon köpte om det. Det gick så att man skulle kunna försörja en filippinsk familj per månad. Att när man, hon måste ju ha stenhård kontroll att inte någon av familjen gick där och bara plockade åt sig. Och det fungerade ganska bra tills vi for. Och sen hade vi fullt lager. Hade vi och det var meningen att mamman och systern skulle köta om det. När de kom tillbaka så fanns det ingenting kvar.
så frågade vi att hur har det gått nu på det här viset. Det var ingen som visste, det var nu Guds vilja antagligen. Jaha, det var faktiskt första positiva överraskningen det här. Jag hade inte väntat mig att det skulle gå igång. Jag räknar med att det går minst en eller två dagar för att man får den i skick. Men att det är ju fint det här. Fint, fint. I ett tidigare avsnitt så berättade Karl-Erik om när han och hans fru adopterade Khalid. Burrig frisyr. Det var ju inte går det där precis. Hemma hos Karl-Erik förbereds nu en fest och alla barnen kommer att komma. Då ska vi alltså fira att det är 30 år sedan Khalid kom till Finland. Det var egentligen den 26-27. Idag är det den 31. Och nu är alla som har möjlighet att vara med är här. Det har blivit 11 personer så att det här ett matglatt gäng så det kommer nog att gå åt sig tror jag. Och nu ska vi äta en lunch till Khalids ära. Men nu får jag dressa av. Nu är min kockgärning till ända. Erik, vänta. Nu sätter jag igång. Håll i er. Ta-da! Det är inget ljud. Det är 30 år sedan, ska vi veta. Det fanns ju inget ljud på den tiden. Men jag kan ha ljud. Titta, vem är det? Faktiskt åren där sen. Naturligtvis har både Ulla-Britt och jag saknat de här första 2,5 åren. Och vi sa redan innan Khalid och Jenny hade egna barn att om de får barn, då får vi ju se genom barnen hur Khalid har varit. Jag vet. Det är pappa. Det är mamma och pappa. Ja. Så där var din pappa när han var liten. Och det har vi ju fått se nu. Först till Miriam och sen när Tim kom som ju pojke som Khalid var. Så nu upplever vi att nu har vi en så hel bild som vi kan få av Khalids barndom. Och det har varit fantastiskt roligt att få se. Han var ju rädd vatten i lite större mängd, det var han lite försiktig till. Jag tror det här misstänkt att finns krokodiler eller något. Någonting var nog så att nu ser han beter sig. Ja, det är nog en krokodil. Han är beredd att smita. Du har blivit så stor nu. Ja. Jag har fått frågan om jag det här känner annorlunda eller om Khalid känns som vårt riktiga barn. Och jag har sagt att jag förstår inte frågan. För mig är det absolut ingen skillnad, då är jag fullständigt ärlig. I de flesta fall är det ju biologisk. Rent konkret så är det ju så. Men biologisk utan emotionell så fungerar ju inte. Det faderskapet fungerar inte. Så för mig är det en kombination av båda. Där det emotionella spelar en minst lika viktig roll, om inte till och med viktigare. Okej, Karl. Tack för de första 30 åren. Tack själv. Det är väl jag som ska tacka. Ja, det är inte helt konstigt. Vill du ha också? Grälar naturligtvis ibland barnens mamma och jag.
Men oftast är det om små saker, ofta är det så bagateller som man egentligen efteråt kan fråga sig varför orkar man ens bry sig om att gräva eller något sånt. Inte vi som att vi sätter oss ner och diskuterar om saker och ting. Nu är det mer sådär att, vad gör du? Och så säger hon ingenting och säger att, aha, okej. Okay. Och så fortsätter man bölka på tv eller något liknande. Jag tycker allting har funkat som så bra hittills. Men förstås, man brukar ju säga att, att kanske efter några år kommer de första kriserna och sånt här. Men jag tycker att vi har som kunnat som... Vi kan som prata med varandra om allt möjligt och sånt här, så jag tycker som jag behöver som inte vara rädd för det. Och jag hör nog som faktiskt inte till dem som ger upp i första taget heller. Jag är nog faktiskt så fruktansvärt envis. Ja, det är kanske nog min livs största trauma här, som jag ännu inte riktigt har kommit över. Att... Från att ha varit pappa, bott med mina barn dag och natt och levt med dem i 12 år. Av vilka 2 år så var jag hemma pappa med mina söner. Och sen efter skilsmässan så var man plötsligt deltidspappa. Barnen var gäster hos dig, så det var nog ganska svårt. Ja, nu är jag på väg till BB. Ann-Sofie har ju ven för igångsättning idag. Det här. Jag fick natta flickorna, satt vid datorn och hade telefon i sovrymmet, så jag hade inte hört natta ringd. Jag hade inte alls räknat med till fattina BB i natt. Hoppas bara jag hinner fram i tiden då. Jag är nog nervös. Spännande med roligt. Du måste ha flyttat lite för så förlossningssal. Jag hinner klippa navelsträngen åtminstone, så jag var så nära. Jag är inte riktigt hinner förstå ännu heller för det. Jag gick allting så snabbt. En snabb liten tjej. 3385 gram. 47 centimeter. Helt underbar. Och en mycket stolt far. Men inte synd att inte jag hinner med bara. Jag är lite knäckan, men... 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Skulle det nog så inte finns några extra? Om det finns en extra foto. Oh, jag hittar 2, jag är nöjd. Jag är jättepigg. Helt sådär. Okej, okay. Är det här allt? Har du någon överraskning? Kommer en till eller vad säger du? Skål, älskling. Skål. Det gick ju så lätt det här gången så du måste nog få fler. Ja, får du nog byt. Byt mamma. Hon tror jag är bra för min del. Men... Nu är vi ganska överens om det. Gappa. Är det färdigt? Ja, jag tror jag. Du hade fått handen.
Men inte, du får inte riktigt. Jag ska ta en bild när man börjar få första armen på det här kameran. Ni flickorna, vet ni vad? Nej. Bebisen har kommit ut. Ni har blivit de stora systrarna. Ja. Ja, ni är stora systrarna. Ilona är den stora systern. Men hur man går i lådet? Jag har nog fortfarande ett år och ska fylla två. Men Tindra har blivit en stora syster på, och vet ni vad jag var? Nej. En liten lilla syster. Så det är. Åh nej, jag sa. Vi har ju dig en lilla syster och jag tänkte att det inte ska bli en lilla syster. Men tänker, är det inte bra med en lilla syster som ska vara lika gulla, som är lika gulla som Ilone? Säger vad nog bra. Några fäller låda. Det var en riktig gulla lilla syster. Hon liknade riktigt. Några fäller låda. Några fäller låda. Men varför ska man... Men ska inte komma hem snart? Ja, vet du vad? Det kommer nog hem kanske i morgon eller övermorgon. Nej. Discuss it one day. I cannot think of it now. Problemen med vatten och el får vänta. Men det tomma matförrådet, det kan de i alla fall fylla på. Salad, banana shot.
Här är 20 evighetslampor som har gått sönder på 9 månader så att de måste bytas ut. Det här var nu första hjälpen, det här. Ja, den enda som har någonting som man kan kalla jobb, så det är Annas pappa som jobbar på sockerrörshaciendan. Men att det är ungefär en 3-4-5 månader kanske i året så har han inte heller något jobb. Och här är det ju på det viset också att är du sjuk en dag och inte kan gå och jobba så får du inte någon lön heller. När han var i somras hade han problem med ryggen och det var en liten operation som måste göras. Och de pengarna kom nog från Korpo då. Kokosmjölk med vitlök. Kokosnötterna från egna träd. När det tog sitta pappa gidliga. Our neighbor, the wife of Michael said, yeah, told to papa that Tia is really, you know, look like you. Is it positive or is it negative? Of course, really positive. Claro na yan. Hello. Our belief also here that, you know, that the face of the baby, it will change in 7 times, 7 faces, you know, changing. So Tia maybe will, you know, will change also, her, you know. So it, yeah, means now she has the long nose. Long nose, Finnish look. Yeah. And then later she will have a Filipino look. I nästa avsnitt har Kim en romantisk överraskning på gång åt Johanna. Iskä! Jututa Johanna vähän kun se tulee. Jututa Johanna, että se jää tonne jonnekin. Turkmuutis. Niin joo, hei, vaan väärin. Joo, se on jättebra. Sen har vi då den andra som. Ja. Och Stig förbereder en ännu större överraskning. Kiitos. Ska vi gå till soffan då? Det kan vi, ska jag ha. Och Tom och Meja firar fars dag. Får jag se den då? Jag visar, ja, men du har ju gett den här åt mig.